Så just nu ska vi dra och möta upp en polare. Jag köpte en ny bil och vi ska kolla in den hur den ser ut. Exakt ett år sedan ni var här och... Nu är det dags att matbordet ska visa er hur det kan gå till. 1, 2, 3, 4, 5. Den här lilla burken, hur mycket betalar du för den här? 40 kg, hantorna. Kör vi. Yo, all right, så det var någonting skoj som landade här ute i morse. Där landade det. Så basically, jag hörde någonting bara skramla till som fan här ute, typ i morse. Jag bara, fan vad det som lät. Så jag tänkte typ bara, det är väl något paket eller någonting, men jag kollade aldrig på det. Men jag såg det nu precis, det låg ju två paket där, så... Jag vet inte, om jag ser rätt så står det green screen. Ja, vi tar in det. Och så var det här lilla grejen också. Så vi har två paket som bara landade här hemma utanför dörren. Jag tänkte vi ska dra en unboxing på det här. Men annars då, lärare, välkommen till en video. Fett kul att ha det här, hoppas som dunder. Idag vet jag inte riktigt vad som händer, som i alla andra vanliga videos. Vi bara kör, vi langar bickor och vi bara gör vår grej. Men jag tänker att vi unboxar de här två paketen. Kolla vad det är. Det här är ju obviously en green screen och det där vet jag faktiskt inte riktigt vad det är. Men jag tror jag vet vilka eller slash vem det är som har skickat det här. Om jag är rätt ute så är det ganska nice grejer. Så det här ska bli spännande och öppna upp. Så vi drar upp till mitt rum. Lite mer känsla där uppe bara. Ja, vi drar upp. Nästan som man kan bicepcurla med den här. Jag tycker vi börjar med det här. Det är ganska lite. Karambit eller M? Nej, vi kör Karambit. Karambit Gamma Doppler 2. Jag vet inte om det är 2, men vi kör bara. Så, okej. Okay. Det här vet jag faktiskt inte riktigt vad det är, men ska vi helt ärlig. Okej, okay, alright, hey, I see. Så det här är då ett streamdeck. Och det är knappt så jag vet vad det är heller. Men om jag är helt inte ute och cyklar, om jag är ganska rätt ute och cyklar, så är det så att, ja men exakt. Det här använder man när man streamar, när man livestreamar. Jag vet inte, jag tror du kan använda det annars också. Eller nej, jag vet inte fan. Det man då gör är att man installerar olika grejer på för varje knapp. Så till exempel en knapp är CSGO. Så när jag är live och streamar på Twitch, då det är det här jag byter själva scen med. De här knapparna, typ det här full webcam, CS, så ni ser CS. Det här är så ni ser Hellcase kanske, ni fattar, ni kopplar. Så då slipper jag tabba ut ur spelet, gå in själv på OBS och trycka på den scenen jag vill att ni ska se. Så då kan jag bara trycka här, snabbt. Den ligger liksom, jag antar att den bara kommer ligga på skrivbordet där. Och jag sitter och gamar här och bla bla bla. Och så bara, nu vill jag att ni på skärmen där, ni ska se när jag spelar CS. Så trycker jag bara, CS. Nej, nu ska det vara bara webcam och allting, då trycker vi webcam. Så det är en jävligt nice grej, en riktigt bra grej. Och typ alla streamers har en sån där, förutom jag. Alltså jag har suttit och tabbat ut och tabbat in och bla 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 hela tiden i knas. Och de som har skickat med den här är Corsair. Verkligen stort tack till Corsair för den här. Och det är även de som har skickat den där greenscreenen, om jag tror att det är rätt. Så verkligen stort tack till Corsair, verkligen schysst. Om ni själva är sugna på sån här, så är det bara att checka in hos Corsair. Jag har inte testat den här, så jag har inte så mycket att säga om den. Men jag tänker att jag installerar den här sen. Och så kollar vi hur den funkar, och om ni vill se lite mer om den, så är det bara kolla på min Twitch stream. Twitch.tv/sampv2, in och kika där, så kommer vi kolla in den här. Men tack så mycket till Corsair, och det är inget betalt samarbete eller något sånt där. De skickar mig det här bara för att vara schysst och väldigt snällt av er. Så just nu ska vi dra och möta upp en polare som har köpt en ny bil, och vi ska kolla in den hur den ser ut. Let's go! Direkt från Biltema, det här vi meetupar. En nya karen. Garre. En ny, vad blir det? Det blir en A3. Fresh ju. Fresh and new. Ja, jävlar fresh. Vad det här skulle komma ut för? Jag sa till dig, jag kom till Biltema parkering. Ett nylle, jag har kommit hit med en sprillans ny bil. Du hämtade ut det för 20 min sen. 20 min sen. Fan, det är snyggt. Snyggt. Alltså, jag måste springa tillbaka. Ja, det var så. Ja. Det var bara det. Fan, jag vill också ha den här S-tronic. Vad fan inte jag den för? Nej, det är fet. En sprillans ny Audi A3. 2020 modell. Nej, men den är fet. Jag tyckte jag var cool när jag hade en sprillans ny 2019 modell, men det, nu är det ju liksom... Nu min börjar bli riktigt jävla battlescard. Den är fan... Då, vad fan är det här för skit? Kolla här liksom. Vad fan är det här för skit? Åh, fy fan. Och alla jävla nockofläckar. Kolla här nere. Ser ni, jag vet inte om ni ser de vita fläckarna, men allt det här är ju... Sen ser ni, det är massa fläckar överallt. Och det är när folk spiller Nocco i min jävla bil, så om ni ser det här, ni allihopa, ingen dricker Nocco med min bil. För när man spiller Nocco, då blir det så här BCA-fläckar, så när det torkar, då blir det så här vita jävla äckliga fläckar som sätter sig. Det är omöjligt att få bort. Men, ja. Snygg bil. Kung.
Alright, så vad händer? Update, vad har jag gjort? Okej, så jag har inte gjort mycket alls. Jag sitter och försöker få igång det här streamdäcket. Det är, ja, jag rullar dit en jävla lallbild där nu, men tjena tjena. Och det är det som händer, klockan är typ 3:30 på dagen och jag gjorde lite käk. Och jag käkar inte bara ris och tonfisk och salsa hela tiden som alla tror. Som nu blev det faktiskt kyckling, ris, salsa och lite grillkrydda på det. Och så har vi en no-go på det. Så vi får se hur det smakar. Alltid salsa, low-cal. Man behöver någon sås. Så det är därför som inte vet det. Ja, diggar man salsa så då är det inga konstigheter. Men det är många som inte gör det. Det är bra. Så jag ska smälla i mig den här maten. Samtidigt som jag kollar på en hela YouTube tutorial här. Hur den här grejen fungerar. Jag fattar ingenting om jag ska helt ärlig. Och sen ska vi unboxa greenscreenen. För den har inte jag unboxat än. Den ligger fortfarande här och gottar sig. Checkar upp där. Och så skålar vi. Bam. Okej, så efter mycket krigande så har jag förmodligen fått den här rackaren att fungera, tror jag, ungefär. Så jag ska visa hur det kan se ut nu. Jag har bytt till Streamlabs också. Jag körde med OBS innan när jag streamade på Twitch. Så nu till exempel har vi den här grejen. Om jag till exempel trycker på typ den där knappen, då kommer camen igång. Så om jag trycker på den där knappen, då kommer en inzoomad cam på mig igång. Och sen kan jag trycka på typ det där Z. Bam. Då kommer den här igång. Så det är nice. Så då slipper jag helt enkelt sitta här och hålla på och trycka med musen vad vi kan se när jag ska ändra till. Så det kan vara ganska skönt. Så en sån här grej är nice. Shoutout till Citrus Linus som hjälpte mig med den här grejen. Jag fattar inte hur den fungerar. Så jävligt nice. Tack som fan Linus. Jag ska fixa lite mer grejer med den. Jag har bara suttit typ en halv timme med nu och det är knas. Men jag tänker att vi unboxar det här paketet nu. Det har bara stått hur länge som helst. Jag använder ju aldrig green screen eller något sånt där. Det är liksom, det händer typ inte. Så jag vet inte riktigt när jag ska ha den här. Och jag vet inte riktigt vart jag ska ha den. Så ni kan gärna kommentera någonting kul jag skulle kunna göra med den här. Jag vet inte. Den här vägde fan en hel del. Ska jag ej ljuga alltså. Okej. Så jag måste sätta fast den här någonstans. Den ska ju, oh jävlar. Shit, tjena, tjena. Den här ska ju hänga någonstans. Och sen ska man bara dra ner den här. När det är dags, helt enkelt. Jag vet inte vart jag ska hänga upp den här någonstans. Den här var ju stor. Jag tror inte den här kan hänga i mitt rum någonstans. Det kan bli väldigt knas. Tack som fan till Elgato här också. Elgato, Elgato, jag vet inte hur man säger. Greenscreen, jävligt fet greenscreen. Det var nice. Okej, så man kan då göra den väldigt mycket större. Eller man kan göra den väldigt mycket större. Nu ligger den på sängen här, därför är den lite bucklig och sådär. Men fan vad nice. Som sagt, jag vet inte vad jag ska använda den här till. Och jag vet inte när jag kommer använda den. Men det går säkert att göra massor av roliga grejer med den här. Skriv grejer jag borde testa. Och göra greenscreen så testar jag. Good morning allihopa. Jävlar. Vad får jag säga? När jag vaknar. Jag har så här morgonröster typ 2 timmar. Jag vet inte vad det är. Ja, jag har dock inte varit vaken i 2 timmar. Men tjena allihopa. God morgon. Jag. Vad fan hände igår egentligen? Efter jag unboxade greenscreen. Jag drog in massa och kom hem och streama. Det är egentligen det som hände. Så det hände inte så mycket mer igår. Men det jag tänkte göra nu. Idag. Alltså nu. I alla fall. Det är att vi ser hur min frukost ser ut under en diet. Under min def. Och den kan variera lite. Och jag har ändrat om den lite. Så jag tänkte vi ser typ nu. För jag ska kunna käka frukost nu. Hur det ser ut. Och vi kollar så här. Hur ser vädret ut idag? Det var sol för 5 sekunder sedan. Och det är valborg idag. Vad händer då? Jo, folk krökar och grejer. Men det kommer vi inte göra. Det är absolut inte nice när man är på en diet. Eller det är inte bra annars heller. Men speciellt inte när man är på en def. Så ska man verkligen inte kröka. I alla fall, vi rullar neråt och gör lite frullish. Så på min frukost så tycker jag det är viktigt att man ändå startar dagen med relativt mycket kalorier. Inte överdrivet mycket kalorier. Och sen att man får i sig ganska mycket protein. Så därför kommer vi ha en proteinkälla som är ägg. Och där är äggvita. Jag vet att det är ganska snuskigt, men vi kommer köra på vanliga ägg också. Bara för att det inte ska bli, alltså ta bara äggvita som det här då är. Jag tycker det smakar för jävligt. Jag tycker det är skitsvårt att käka det. Så jag klarar absolut inte av det. Så det jag brukar göra är att jag brukar ta 2 vanliga ägg. Och sen tar jag ungefär 1 deciliter av äggvita. 1 deciliter lika med 3 äggvitor. Så vi får ish i oss 5 ägg, vilket är väldigt mycket, det blir bra, mycket protein och så vidare. Och ni kanske tänker, okej, men Samuel, vart kommer dina kolhydrater, vart kommer de in i bilden? Så jag kan inte prata, det är helt sjukt, jag är inte ens, vad är klockan? Ja, det här är illa. Här har vi den.
Okej, så här är då mina carbs helt enkelt. Det är där jag kör. Och det är en gratmix från tyngre. Om du har svårt för att käka grat på morgonen, då är ärligt nu, det är det bästa jag någonsin har käkat. Alltså gratmässigt. Och det är samarbete med tyngre. Om du känner att du vill testa på sån här och köpa den, så kommer jag lämna en länk i beskrivningen där du kan klicka hem den. De har två smaker. En som heter varm choklad och en som heter kanelbulle. Jag skulle säga att kanelbullen är 10 gånger godare, om inte mer, en varm choklad. Den här är helt sinnes, jag kan visa lite. Och många frågar mig hur den fungerar, vad man gör och så vidare. Och det är, jag ska visa nu hur det fungerar. Jag tar då en skopa av det här. Lite mer till och med tar jag. Och så smäller vi på där. Som ni ser här så är det liksom proteinpulver blandat med gröt här. Och ni kanske tänker bara, men vad fan, det kan man ju bara göra själv liksom. Och ja, det kan du göra om du vill. Men grejen är, jag vet inte vad det är, men den här havregryns gröten, alltså havregryn som de har i den här burken. Jag vet inte om det är någon sån här finmalt havregryn eller vad det är, men det är så jäkla mycket godare än vanligt havregryn. Det är skit nice. Okej, så nu häller jag bara på lite vatten här. Ska vi se. Sånt där. Lite till. Och sen ska det här in i mikron. Bam, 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 bam. Jag brukar köra typ mikra här en minut och sen rör om lite, för det kan bli lite så här klumpar och grejer annars om man inte liksom rör om det. Nu ringer mitt larm så att jag ska gå upp. Jag är redan uppe. Tjena, tjena. Och medans gröten är i mikron och håller på att göra sin grej, så brukar jag göra redo äggen. Men nu står jag och snackar och håller på att visa här, så nu blir det fler grejer man ska göra samtidigt. Det är tre grejer ska jag samtidigt nu istället för två. Okej, nu har det mickats i 59 sekunder. Nu ser den ut så här. Så det jag gör då är att jag bara blandar runt lite där jag ser att det är liksom lite pulveraktigt, förstår ni vad jag menar? Blanda runt, blanda runt, blanda runt, blanda runt. Ska vi köra 30 sekunder bra? Ibland brukar jag köra smör, men idag kör jag rapsolja här i. Inte för mycket. Det här kanske var lite mycket, jag vet inte. Okej, så först smäller vi två stycken vanliga ägg i en sån här skål. Ser ni skålen? Jag vet inte om ni ser. Två vanliga ägg där, jättebra. Och sen freestyle jag lite bara med egentligen mycket att ta sådana. Ibland brukar jag mäta, men jag häller i lite nu bara. Så ungefär en deciliter, kanske var lite mindre än en deciliter. Så sätter vi för oss typ 4 ägg här. Och sen så kör vi bara i med det här. Sen är det bara att göra sin grej, ni vet hur man gör äggröra antar jag. Man blandar bara runt det. All right, frukosten är klar. Och ska vara helt ärlig, allt det här tog kanske allt som allt 5 minuter max i den här frukosten. Här har vi då gröten. Det är havregrynsgröt med proteinpulver, aka kanelbulle, smak. Vi har ägg. Och så här ser det ut när man har äggvita och två ägg. Två ägg också. Grejen med varför jag ens kör äggvita på dunk. Många av er som kanske inte har så jättebra koll kanske undrar. Och det är för att det mesta av proteinet i ett ägg sitter i äggvitan. Nästan allt protein sitter där. Så det är egentligen äggvitan man vill åt. Ägggulan har ju lite vitaminer och grejer så, i sig också. Men det är väldigt mycket fett i ägggulan. Så det är äggvitan man helst vill ha. Jag tycker inte det är jättegott att bara äta äggvita när det är stekt. Men alltså så här kokt ägg och käka äggvita, då är det fett gott. Så nu har vi ett stort glas vatten så vi kan få blinka till och med. Kolla här. Om vi känner för det kan det blinka lite. Nu är det valborg då, så det får fan blinka lite. Självklart lite örtsalt. Det är sen gammalt. Kalorimässigt, vad landar den här måltiden på? Det ska vi träda på nu. Jag tror många av er vet vid det här laget vilken app jag kommer gå in på. Favoritappen Livesum, och det är samarbete med Livesum. Så om ni vill kolla in appen så kommer jag lämna två länkar i beskrivningen. En gratis version till appen och en version premiumversion som kostar 28 kronor i månaden. Om ni går via min länk eller skriver min kod helt enkelt, så får ni 30% off. Då blir det 28 spänn i månaden för premium. Och det är stor skillnad på dem. Och 28 spänn, vad fan är det? Det är ingenting. Så kika in det om ni vill det. Men nu tänkte jag visa lite här. Nu ska vi till exempel ta, jag har lagt in lite favoriter där. Om man vet att man kommer äta det typ varje dag, då kan man lägga in favoriter. Så då har jag till exempel gröt, proteinvassel, kanelbulle, tyngre grötmix, kanelbulle. Då trycker jag på den. Nu har det två stycken, det ska bara vara en. Lägg till mer mat och så ska vi skriva in här. Måste vi söka här. Tar vi ägg, den borde vara så här. Okej, ägg medium, så tar vi två stycken. Bam, 150 kals. Och sen kör vi äggvita. Och då tror jag det är bättre om vi hämtar vi bara dunken. Och så trycker vi här på scanna streckkod. Bam, och så kommer det upp en sån här grej. Bam, en deciliter är 40 kalorier. Jag tog till och med lite under
en deciliter. Men vi skriver in en deciliter bara för att. Så, klar. Okej, så den här frukosten landar då på 483 kalorier. Och den landar på 43 gram protein. Många av mina poler frågar mig bara som, hur orkar du dieta? Hur orkar du käka den här gröten och syra? Är verkligen så god som du säger. Och ska vara helt ärlig, frukost för mig är den bästa måltiden under dagen. Jag längtar mest till frukosten av alla måltider. Nu ska vi testa den. Jag tycker frukost är det bästa som finns. Jag förstår inte folk som inte kan äta på morgonen. Det är då jag är som hungrigast. Och är du en sån person som inte kan äta på morgonen och måste vänta flera timmar och kan äta, eller är du en sån som kan käka direkt på morgonen när du är svinhungrig? Det är verkligen alltså så här, det är 50-50 där. Jag tror nästan det är fler folk som inte kan käka på morgonen. Skriv i alla fall i kommentarsfältet här under vad det är för typ av person. Det vore kul att veta. Här har vi äggen. Ja då, de gör sin grej. De gör sin grej. Ägg, gröt, lite vatten. Jag glömde nämna också den här. Ser ni den här tabletten? Allergitablett. Som folk tror att det är något annat. Alla så här allergigrejer har ju blossat upp nu som fan. Jag har varit allergisk i mitt liv, så såna tabletter måste jag ta varje dag. Förutom typ på vintern, då brukar jag inte ta det. Nu käkar vi. Är det bra? Det är fint, det är fint. Det var typ exakt ett år sedan ni var här och lämnade när jag gjorde min förra def. Ja, exakt. Så... Ja, just det. Det var den här bilen också, eller? Ja, det var det. Men har vi lite uppdaterade matlådor eller vad? Precis, det är våra tre nyheter som vi har lanserat nu. Ja. Och hela grejen är vi kommit till Stockholm nu vecka 20. Ja. Så det är därför vi tänkte att du ska prova de här innan det lanseras här. Ja, det kommer jävligt nice. Jag kör ju diet nu, så där är vi dunder. Men det var ju på fitnessfestivalen nu i vintras, så jag testade ju några av nya. De var fan dunder alltså. Riktigt nice. Jag vet inte vilken... Den tacobollen är min favorit. Ja, tacon testade jag. De var asnice. Sen testade jag de mac and cheese grejer tror jag. Ja, den är längre. Okej, fan vad fett. Så, men det... Ja, det ska bli jäkligt spännande. Ja, jag har inte käkat några luncher då, så det blir en låda alltså. Hur länge håller en matlåda så där om det den är står, så? Här står det. Okej, det står där. Det står vilket datum. Nu var den lite stämplad. Där har du 0512. Okej, 0512. Okej, nice. Alltså jag måste bara säga, de här matlådorna är fan riktigt under. Men alltså, är det bra respons så? Hur går det? Det tycker jag. Superbra respons. Det är verkligen på de här senaste rätterna. Vi har steppat upp gamet lite, känns det. Ja. Ja, men jag tyckte också när jag testade dem där på fitnessfestivalen, alltså de var alltså verkligen, alltså det var stor skillnad. Ja. Alltså de första var också bra, men alltså det var ännu bättre de här. De kom in i sortimentet nu igen också, vecka 20, så de kommer ju finnas kvar. Ja, men det är nice. Men det är chill, för alltså, kan vi säga här, det står ju till exempel här, det står ju typ hur mycket kalorier, det står väl här, det står också. Ja, vad är det står? Här står, bak eller? Här framme står det ju kalorier. Kalorier, protein. Och här står lite så här information, att det är svenskt kött, inga onödiga tillsatser, tillagat utan gluten och laktos. Ja, sen allt så här som du måste ha med på baksidan om du vill börja på detalj. Ja, men då är vi där, näringsvärden och grejer. Ja, men exakt. Det där är en dietlåda då, den borde jag ta. Den är, ja exakt. 576 kalorier, men det är bra, det är typ vad jag ligger på. Vår förra diet var ju ännu mer maxad, den var 399 kalorier. Ja. Så den var ju super lean. Den är lite mer... kryddig den, men... Ja, jag tyckte det här förra dietlådan, efter ett tag var det nästan svårt att äta den. Men jag gillar inte när det var rotfrukt och allt med det. Ja, extra rotfrukt. Ja, precis. Det kan bli lite jobbigt i slut, men det här ser ändå soft ut alltså. Och vad är det för sås där då? Salsa. Salsa, ja men det är... Ja, men salsa. Jag kör salsa på alla mina maträtter nu när jag dietar. Perfekt, mitt i prick där. Ja, för det är så här, det är low cal och det är ändå nice liksom. Ja, men exakt. Men okej, fan vad kul, så har vi lite andra grejer. Så vi kolla. Okay, den är riktigt fin. Okej, okay, lite mer kalorier, lite mer protein tror jag. Ja, men det är det. Ja. Jag tänker, jag testar alla matlådor. Den där, alltså mac and cheese, ja, den var riktigt bra. Jag kommer ihåg det sen när jag käkade den. Den är lite mer bulky. Ja, men det är den ju. Ja. Men den är också mer protein än förra också. För att vara vegansk, det är 28 gram protein för att vara vegansk. Det är ju sojafärs här. Ja, okej. För proteinhavet. Ja, jag ska testa allting. De här, det ska bli jäkligt spännande. Fan vad nice. Men vadå, ni lanserar i Stockholm nu? Ja, vecka 20. Mathem. Mathem? Yes. Ja, men det är bra under de här tiderna också. Ja, så det blir med hemleverans och så. Ja, så det är perfekt. Ja. Ja, men fan vad grymt. Fan vad kul. Här har vi lite matlådor. Bam.
från Fofil. Och jag vet inte om ni känner till det här, men det här är ett företag som gör matlådor. Lite, alltså det är inte bara inriktat på folk som tränar egentligen, men jag skulle säga att den här kanske är det. Den heter ju Diet. Så ja, jag dietar ju nu, så det är perfekt för mig, tjena. Och jag vet inte hur många av er som minns det, men de var ju helt nystartade förra året, tror jag, om jag inte minns fel. Alltså verkligen helt nystartade. Och de skrev till mig och bara tja, vi har sett dina YouTube-videos och så vidare. Vi skulle skicka ett par matlådor till dig. Så de gjorde det och jag testade dem och jag tyckte de var skitnice. Och sen de har hållit på, de har vuxit och blivit större. Och de har lanserat nya matlådor. Och det här är deras nya matlådor som de har lanserat. Och jag testade en av dem som jag nämnde innan då vid fitnessfestivalen. När var det? I början av december tror jag. Och de var dunder, alltså riktigt nice. Så den här har jag inte testat. Eller jo, den där testade tror jag. Men dietlådan har jag inte testat. Fast jag kommer dock inte ihåg hur den smakar. Men det jag minns, det är att, ja, det låter så sjukt att säga, men den här veganlådan var extremt god. Den kanske inte är den bästa dietlådan då den innehåller 767 kalorier. Och den här innehåller liksom 576. Jag kommer lämna länk till deras Instagram i beskrivningen, för de här boysen är fett schyssta. Verkligen stort tack, kommer hem till mig med matlådor liksom. Det här gör ju min diet mycket enklare. För det tar fett lång tid och hålla på att stå och laga mat på, så det är fett jobbigt och så vidare. Så det här kan underlätta som fan. Och ja, så är det. Jag tänkte inte käka än, men jag tänkte göra om typ så här 40 minuter. Och då lägger jag en review. Men vi kör dietlådan idag och det ska vara någon köttfärs. Vad står det här? Tacofärs, jasminris, majs och salsa. Fan vad nice. Alltså det låter ju som en måltid jag tänkte göra faktiskt. No joke. Jag var fan och handlade igår. Vad fan är mina grejer? Jag var och handlade lite köttfärs igår. Så jag tänkte att jag ska göra lite matlådor sen också. Bara för att visa er. För jag förstår att alla kanske inte har tillgång till såna här matlådor. Och det är självklart, det har inte jag heller. Hela tiden direkt. Så då tänkte jag visa er hur man kan göra liknande såna här matlådor. Det jag käkar nu under min def egentligen. För jag käkar inte bara tonfisk och ris och pasta varje dag. Det är det jag har visat innan i videorna. Men det är, jag gör det ibland. Men ibland är det inte. Men det är inte bara det. Så jag tänkte vi ska göra lite matlådor sen. Meal preppa lite. Och göra egna matlådor. Så har vi mina. Och så har vi Fofils matlådor också. Ska vi variera lite. Så vi visar det sen. Men nu ska jag gå och spela CS tror jag. Vi kör på det. Right. Nu är det dags för lunch helt enkelt. Yes. Så vi kör den här dietlådan. Så kollar vi vad. Vad den går för. Jag antar att man häller på såsen sen efteråt. För jag brukar inte ha varm salsa i min taco, som man säger så. Och jag vet inte riktigt hur länge den ska. Hur den ska vara inne i mikron. Men vi kör 2 minuti 900 watt eller grader. Jag vet fortfarande inte vad det är. Det är antagligen att watt 900 grader skulle vara jävligt sjukt. Så sen ska vi kolla vad det är. Sen häller vi på salsaburken. Helt enkelt. Och jag vet inte om det är lite salsa kanske. Eller om det här räcker. Men annars så köpte jag det här igår. Kolla på det här. Jag köpte 2 stycken såna här feta burkar igår. Så om det skulle behövas mer så har jag mer helt enkelt. Right. Let's go. Nu ska vi se vad den här rackan går för helt enkelt. Jag bara duttade det här för att jag ska kolla så det var klart och det verkar det vara. Okej. Okay. Så på med salsan. Sådär. Så det här ska då vara en taco mix grej typ. Det är en taco bowl. All right. Då testar vi. Så det är ris, majs, köttfärs och det är det. Det är det vi har att jobba med idag. Fan vad kul. Nice. Så det är lunch. Klockan är 16:00. Lite sen, lite tidig även riktigt. Det vart frukost ganska sent också, men det är de tiderna jag går upp ungefär. Det funkar för mig, grejen är så här. Ja, jag borde gå upp tidigare och så vidare, men jag kör ju livestream på Twitch. Jag streamar hela tiden typ, nästan varje dag på Twitch. Och det är på kvällarna slash nätterna det händer där. Det är då det är liksom, det är då det är game. Så det blir lätt att man sitter uppe och livear till 1-2 på nätterna så här rätt ofta. Nu testar vi det. Så det står där, så det är svårt. Om man går och lägger sig 2, somnar 3. Sen ska jag uppe vid 8-9, det går inte. Får man inte bra, får man inte mycket sömn alls. Så det är så mina rutiner ser ut. Grupp vid 10 typ ungefär, ibland 9, ibland 9:30, ibland 10, ibland 10:30. Idag gick jag upp vid 10, jag vaknade vid 10. By the way, det här var riktigt gott. Och jag, alltså, no joke, det var riktigt gott. Det här. 38 gram protein. Skulle vilja haft i lite mer protein. Så att man landade
på 40 gram någonting. Men 38 gram är ändå bra. Jo, men det är det. Jag skulle väl landa mellanstans 45-50 gram protein på en matlåda. Men det är för att alla kanske inte vill ha det, men jag skulle jättegärna vilja ha det. Protein, behålla muskelmassan och så vidare. Det är viktigt när man dietar. Men annars, skitgod matlåda. Jag tycker den här var riktigt bra. Och jag tycker den här är betydligt bättre än deras förra dietlåda. Den var också väldigt bra. Men det blev ganska mycket till slut, för det var mycket så här rotfrukter och grejer. Den hade mer protein i sig dock, tror jag. Men det var nice. Så, nu är det dags att göra lite matlådor. Jag ska visa er hur det kan gå till. Let's go, helt enkelt. Det vi kommer göra är lite nötfärs tillsammans med ris. Och vi har valt det här riset för att jag tycker att riset är gott. Det här riset är gott. Basmati-ris heter det. Jag tror det var basmati-ris tror jag heter först, men det gör det inte. Så det kommer vi köra. Och många frågar bara, men Samuel, hur väger du din mat? För ibland när jag lägger upp så här på stories och jag bara, men det här är 100 gram ris och bla bla bla. Folk bara, hur väger du och bla bla bla. Och de bara, men tallriken väger ju också sådär. Så nej, nu ska jag visa hur jag gör. Så den här vågen fick jag julklapp, jättebra grej. Så det man då gör är att jag till exempel, jag ställer den här grejen nu som vi kommer koka riset i. Vi ställer den där, bam. Och nu ser ni, nu väger den 199 gram. Och då trycker jag på 0, nu blir det nollställt. Men allt jag kommer lägga i nu efter kommer den räkna med. En hel sån här är 90 gram ris ungefär. Så det vi kommer göra då är att vi kommer ta, där har vi en. Se vad det står. Och jag sökt och kollat på, så står det att ungefär en deciliter ris, alltså korn, ska vara 90 gram. Men det stämde tydligen inte, men vet du vad, då kan vi göra så här. 3, 4, 5, så här ser det ut. Och det väger 364 gram, skitbra. Och då skulle vi kunna dela upp det på telefonen. Enkelt, så tar vi 370 tar vi då, 374, sorry. Ja, fan. Ja, just det. Du med huvudet. Oj. 365. Så vi tar 365 delat på hur många måltider vi vill göra. Vi säger 5 måltider. Ja, 73. Så det blir 5 måltider det här kommer det att bli. Och då kommer varje måltid ha 73 gram ris i sig. Men hur vi tar, alltså det är väldigt svårt att pricka exakt 73 gram sen när riset är klart, men man får ju dela upp det på, alltså med ögonmått ungefär. Så brukar jag köra i alla fall. Så, men det är bra, det är lagom, skitnice. Så det man då gör nu när man har, jag har en riskoker, det är världens bästa grej som finns. Det är att man ska ta dubbelt så mycket vatten som ris. Så hade jag 5 stycken sådana här med ris i, då ska jag ha 10 stycken sådana här med vatten. Så det kommer vi börja fylla upp med nu. Så här ser det ut nu. Och många kanske tänker bara, men det här ser ju jättekonstigt ut. Nu ska vi salta det lite grann bara för att få en liten touch på det hela. Binder sig lite finare och sådär. Och det man gör nu, det är att man bara lägger ner här. Bam. Så. Och sen behöver vi locket. Där. Sådär. Och sen trycker vi på cook. Och nu gör den allt av sig själv. Och den här grejen kommer dras upp och lysa grönt när det är klart. Det tar väl en ungefär, vad tar det? 25-30 minuter tror jag. Så blir helt klart. Och då blir riset perfekt. Så det här är den bästa grejen som finns. Jättebra grej. Samtidigt, vad kan vi göra då? Steka lite kött. Och de här ligger på, nu ska vi se, det är 658 gram. Och det är 667 gram där. Köttet kommer vi däremot väga efteråt. Men grejen med riset så, det är så här vatten som binder sig fast i riset. Så liksom varför man väger riset innan och pasta och så grejer, det är för att vattnet inte har liksom, ja, svunnat upp. Jag tror de flesta förstår. Vi kör på olja idag, en stekpannan. Bam, bam, bam. Sådär. Nu kommer vi få matlådor för, jag tror det kommer bli lite för mycket. Nej, men det blir nog ganska bra jämnt tror jag med riset och köttfärsen. Det var jag köpte igår och jag tänkte att det kan vara nice att göra lite matlådor av. Teda, du kan också få lite om du vill. Sen ska vi egentligen bara hacka upp dem, fast det kan vi göra när det är i själva stekpannan. Så vi lägger den där. Kött nummer 2. Vi lägger ner det där också. Sen kör vi igång helt enkelt. Nu är det väldigt mycket kött här. Och det gäller nu att bara krossa allting. Det ska bli som en, alltså, köttfärs. Det ska bara bli en köttfärs. Det är egentligen bara det man gör nu. Jag står och nöter. Sen kommer jag hälla på lite salt, lite peppar. Man kan krydda med lite andra grejer man vill också. Ha vad som helst, grillkrydda. Det du känner för helt enkelt. Vi kan synas när det är klart. Så här ser det ut nu. Så vi drar en inzoomning på det här. Sen zoomar vi ut när det är klart. All right. Nu är det klart, köttfärsen är klar och den här lyser grönt som ni ser. Okej, kolla på det här riset nu. Hur perfekt. Är det helt sinne. Så köttfärsen är klar, den blev nästan lite bränd typ. Men alltså så här, inte bränd, men den fick lite färg på sig, vilket jag kan tycka är nice. Det är nu det gäller att freestyla lite. Jag personligen freestyler, jag räknar inte varenda lite kon liksom. Så jag vet ungefär
vad som är, ja, hur mycket man kan ta och så vidare. All right, så här har vi riset, så här mycket ris kommer jag ha. Och sen kommer jag köra köttfärs. Typ sådär. Och här har vi en matlåda klar. Och jag kommer inte köra några grönsaker. Man, jag, alltså kolla, skulle kunna skiva ner lite gurka, eller tomater och grejer också. Men jag vet inte riktigt. För jag... Det här är lätt att bara slänga in i mikron. Sen precis, kan du, ja, tillägga grönsaker. Exakt, om jag vill ha grönsaker då lägger jag på det sen. Men jag kommer inte lägga i grönsaker där och sen blir det... Nej, jag struntar nog i det. Så vi skippar det. Ska vi se hur många sådana här matlådor du kan göra. Och nu glömde jag väga hur mycket... Riset kan vi inte väga nu för det har vatten i sig. Men köttet kan vi väga nu och det kan vi göra så här. Så, lådan väger 62, vi trycker på 0, nu är det 0, 150 gram. Och hur mycket är 150 gram nötfärs? Vi ska kika det. Så nu tar vi här, och så tar vi gram, och så tar vi 150 gram nötfärs, det är 271 kalorier och det är 30 gram protein. Så det är jävligt nice. Den här måltiden landar ungefär, vad blir det då? Det blir... 550, mm, mellan 550 till 600 kalorier. Och vad jag kommer köra för sås på det här är att jag kommer köra salsa. Så den här matlådan är väldigt, väldigt lik den jag käkade innan som ni såg idag. Från Fofil, matlådan där. Där var det också salsa-grej, sås. Och det är för att salsa innehåller lite kalorier så vidare. Så totalt, allt som allt, kommer måltiden landa på typ 600 kalorier. Och en 600 kalorier måltid när man dietar är extremt bra. Proteinmässigt så landar vi nästan, ja, men 35-40 gram tror jag någonstans där. Så jag ser klart resterande matlådor så får ni se det ut när det är klart. Hallå? Ja, hallå. Tjena. Tjena. Du, bröst, triceps, mage eller? Jättebra. Det låter jättebra. Du... 1, 2, 3, 4, 5. Exakt så som jag sa. Den här sista blev lite mer, den har köttfärs här under riset också. Nej, inte jättemycket, lite grann bara. Så den är lite mer i sig, men annars så blir jag fett nöjd. Viktigt nu, inte bara ställa in dem i frysen eller kylen direkt. För de är varma, de måste luftas lite. Så vi ställer bara locket lite lätt så här. Och sen ställer vi typ ut dem. Nej, det kan stå här så länge. Ja, det kan stå här så länge så får någon annan ställa ut dem. Och med det sagt så har vi 5 stycken matlådor klara. Där, vad tog det här? Typ en halvtimme att göra. Men det är lätt värt, skönt. Så har vi en matlådor för några dagar framöver i alla fall. Nu är det dags för gym. Vi ska köra bröst, triceps, kagge och cardio. Jag ska köra med Cornelis, det kommer bli fett som fan. Så vi tar, jag säger så här, syns på gymmet. Okej, okay. Jag kör inte min bil som vanligt. Theo kör, jag är en chaufför här. Jag funderar på att anlita dig till det, förstår du? Helt ärligt, var det inte Åh nej! Vadå? Epa. Ja, det är en epa framför oss på vägen. Nu jävlar ska jag slicka den där. Ja, gör det, ät upp den. Men helt ärligt, hur soft vore det inte att vara typ så här? Jag tänkte på det. Fan, det måste typ vara nice att vara typ, inte, kanske inte taxichaufför, eller jag vet inte, kanske är det. Men jag tänker typ såhär, privatchaufför. Ja, bara glider runt. Du bara glider runt, det enda du gör är sitta i en bil och bara skjutsar runt och bara konungar lite. By the way, jag filmar min här kameran nu, jag undrar om du ser. Ser du min lilla egna mygga jag satt dit? Jag har tejpat fast den där. Så jag hoppas det är bättre ljud nu, det är bättre ljud, men nu kör vi med minikameran, let's go! Det ligger en epa framför oss här, och hon har skrivit sitt Snapchat-namn där på glaset där bak, så jag tänker att vi lägger till henne på Snapchat så ber vi henne bara stanna här. Och hon kanske gör det nu ändå. Ja, hon gör det, vilken fucking kung. All right, Cornelis har en surprise. Lyssna nu, det här är Factor New. Jag vill gärna säga Star Trek också. Men det kan vi ta sen. Oöppnad Euphoria. Oh. Jag tyckte det kunde vara lite spännande liksom. Okej, kan vi berätta lite snabbt, vad är det för någonting? För er som inte vet, det här är David Lates pre-workout från USA. Jag fick den här genom en lång jävla, alltså det tog mig 2 månader att få den. Alltså vänta, den här lilla burken, hur mycket betalade du för den här? Per burk, ja, så betalade jag runt 700 spänn. Jag köpte 4 stycken. Alltså det är helt stört! Alltså, kolla lite den här, jämför. Ja, kolla liten den här burken. Det här är en normal shake liksom. Den är mini! Ja, Okej, det här rinne såg jag precis. Vad har du gjort nu? Du satt och pillade på kaken i bilen också innan vi kom hit. Vad fan har du gjort? Grejen är, jag fick den här av min brorsa. Vad har han gjort med den? Ja, det är många som undrar, ingen som vet. Tjena, tjena. David Lade, det här är för dig. Kör boys, shake it. Jag tycker den här är fan god. Planen är att köra sina cardio kalorier innan passet såklart. Vi kommer göra det efter passet också. Och det jag har börjat med nu, en ny grej.
eller ny och ny, det är att jag kör 150 kalorier. Jag bränner 150 kalorier innan passet och jag bränner 150 kalorier efter passet också. Så det blir helt sjukt. Lakar som en dåre, men det känns extremt bra. Så idag är det 150 kalorier löpan. 150 kalorier innan passet. Och 150 efter. Exakt. Så sen ska vi köra bröst, triceps och mag också. Det är det som är schemat idag. Vi ska försöka filma så mycket som möjligt. Det är Valborg, folk krökar. Vet du vad vi gör? Vi gainar. Det har gått i 12 minuter. Vi har bränt. Ska vi se. Kommer fram. 140 kals. Vi kör 18 i lutning. Speed 5,2. Jag börjar på 4,5. Sen höjer jag. We're done. Uppvärmning är klar. Musiken är klar. Det betyder att det är dags för hantelpress. Flat hantelpress. Kommer vår första övning. Rör till bänkarna. Dina viewers, ja, måste tro att vi bara kör bröst typ hela sidan. Egentligen. Det är enda vi filmar när vi kör. Nej, vet du, jag tänkte det. Egentligen skulle vi köra ben idag. Ja. Eller egentligen inte. Det stod mellan bröst och ben. Och jag körde ben för 5 dagar sedan. Jag körde bröst för typ 3-4 dagar sedan. Du körde i förrgår. Va? Bröst. Ja, bröst, ja. Ja, jag vet. Och ingenting men igår. Grejen är, alltså, jag skrev så här bara, men ska vi köra ben då? Lätt att jag är på det. Och skriver han bara, nej, vi kör bröst liksom. Fan. Friend of my foe, I must extra, yeah, she give me that claim as well. I remember back when I was younger, I was happy. Now they feel like no one understand me. I'm good at artists, silly, I'm about to ban me. Baby's yellow text, she wanna eat me like candy. Run up the racks, track me, I run up the racks like an athlete. Big facts, you're the dick, six flags, ballin' like Dinky. Told her I love her, I ain't really mean that, yeah. Now they just people like funny, remember way back she was lovely. These bitches sneaky can't cover, I got four hoes that went to. I remember. Alltså, det gick ändå hyfsat. Ja, det gick skitbra det där. Inget annat, det finns inget annat i mitt huvud. Vi ska köra sned bänkpress nu. Och alltså, jag kommer fokusera på att bara typ rappa. Ja, alltså rappa så mycket, ja, som möjligt. Så det är inte liksom nå low rap. Bara, det är pump vi vill ha, det vill ha. Snedbänk. Nu kommer vi gå över till den klassiska cable flies. Cable flies. Och vi börjar med höga. Mitten, sen längst ner. Och vi kör alla tre då? Vi kör alla tre, jag skiter i. Vi ska köra allt då. Jag tänker typ tre sets på varje, eller? Yes, och det är så här, de här setsen är ganska snabbt att köra. Eller typ så här, jag brukar inte vila så mycket med de här setsen, men så. Nej. Så den här övningen generellt går ganska snabbt. Den är bra, träffar man hela chesten liksom. Så då börjar vi med övrigt.
Jag ska ge er en liten inblick på hur det ser ut att träna med Samuel. Det är 90% luren. Ja, men det är lite bildigt. Jag tänkte faktiskt lägga upp en bild på Instagram här nu. Så alla in och följ Sampevit på Instagram. Likea min senaste bild. Var inte min chest typ? Bra det. Okay. In och likea, kommentera och bara lämna likes. Lägg lite follows också. Jag följer tillbaka de som följer mig. Första maj. Gymmet stänger om 25 minuter. Jag tänkte så här, vi ska hinna köra cardio 150 kals och köra lite kagge. Då måste vi rappa på. Jag bara säger det. Off cam nu. Så har vi kört kort bröst. Vi körde höga flies, mitten flies och låga flies. Det räcker inte så jävla mycket för att vi skulle bara kötta liksom. Nej, exakt. Jag trodde klockan var typ 8 till. Jag kom på bara fan, det stänger snart. Så sen har vi supersättat trycket också. Jag har dock bara kört två övningar. Jag vill köra en sista till. Jag ser någon som supersätter som en dåre at the moment. Nej, vänta, va? Vänta. Oh my god. Vänta, va? Jävlar. Ej. Här har vi någon som bara krigar. Alltså, hur blir jag som dig? Jag körde mage förrgår, så jag tänker att jag kör mage imorgon istället. Det blir två dagar kör för det. Ja. Jättebra. Vi syns på cardion. Hej. Right. Vi står här. Jag körde 9 minuter och 45 sekunder. 108 kals är brända. Gymmet stänger om 8 minuter. Där hinner vi. Fy fan. 300 kals. Down. Yes, you're looking shredded, bro. Mind aesthetics. Oh, look at his cack. Oh shit, man. Jag tror att Anton ser ut som en valross, nämligen. Får jag se dina former? Får jag se dina former? Kaggen. Ser ut som att han har sagt, ställ upp. Där. Video kommer gul markerad. Jag tycker ändå passet är helt okej, med tanke på att vi filmar det och då blir det aldrig pass 10-10. Alltså, no joke. Theos transformation kommer vara sick in kack. Men han har ju såhär V2-gener också, så det blir ju helt... Det blir fusk. Det blir fusk där, alltså. Det går bara släkta. Nu drar vi hem och käkar. Nu drar vi hem och käkar. Matlådor. Bara mikra. Ja. Är det stream idag eller? Nej, det blir nog too late alltså. Jag ska redigera den här vloggen som alla kollar på just nu. Sen ska komma ut imorgon på lördag. 1 maj. Fucking god. Look at this shit. Look at this. My fight here, right, man? Klockan är typ 11:30, det är Valborg, vi kommer från gymmet precis. DD, vad gör alla? Ja, jag undrar, kan alla kommentera, eller kan inte ni kommentera i kommentarsfältet vad ni gjorde på den Valborg? Jag vet inte, för jag antar att 90% kommer ha skrivit att jag kröka skallen av mig, eller något sånt här. Kvällskäket, eller middag blir det, en sån här låda igen. Så det blir nice. All right, fortfarande ryggen igång. Men det är, sådär. Maten, det är samma sak som lunchen egentligen. Så det blev, fan, jag tror jag filmat allting jag käkat idag. Det blev väl lite så här what I eat in a day. Och det var någon som skrev till mig faktiskt på Instagram att jag borde göra en sån video. Nu när jag deffar, vad jag käkar under en dag. Så nu vart det ju typ lite sån video. Kanske skulle kunna göra en ännu mer dedikerad sån video om någon vill det, vad vet jag. Skriv gärna frågor som, eller grejer ni vill att jag ska ta med mig i videorna. Det här är typ liksom så här en diet-update, def-update, hur går, träningsvloggar. Vill ni att jag ska testa något speciellt schema, inte schema men typ så här något speciellt gympass, vad som helst. Skriv i kommentarsfältet, jag finns på Instagram också. Jag försöker läsa så mycket DMs jag kan på Instagram, men fan, vissa dagar blir det fan proppat med DM. Så sorry verkligen om inte jag har svarat på ditt DM, om du har skrivit. Verkligen skitledsen. Jag vet att det är flera stycken ibland som jag går in i DM och svarar och ser att de har skrivit typ 10 meddelanden innan. Och de har skrivit typ 1 år. Jag bara, mår typ dåligt över att jag inte svarat. Men skriv, alltså jag försöker svara så många som möjligt. Och i kommentarsfältet, det är skitkul att läsa era kommentarer. Så skriv bara om ni har frågor. Annars, tack för att ni kollat hela vägen hit. Glöm inte att lämna like och prenumerera på kanalen om du är ny. Så ska jag avnjuta min måltid, tänker jag. Tack och godnatt allihopa.